välkommen Ladislaus Horatius. Man skulle kunna presentera dig som författare, filosof, musiker. Och du skriver en blogg som jag är väldigt intresserad av att prata lite om. Mm. För jag tycker att du har tagit bloggandet till en lite annan nivå än vad man vanligtvis ser. Lite andra infallsvinklar och så. Hur kom det sig att du började blogga? Ja, det var på slutet av 2004 och jag fick en förfrågan från någon att vill inte du ha en blogg? Jag kan ordna en blogg åt dig. Då hade jag ju hört talas om blogg ett tag. Reagerat på vilket fult ord det är och inte nämnvärt tittat på vad det är. Jag mådde ganska så ordentligt dåligt i den tiden. Och när jag tittade på bloggmediet så såg jag att ja, men här fanns ju flera möjligheter som jag gärna ville prova. För det första så tycker jag att dagboksformen är väldigt intressant. Jag är väldigt fascinerad av sånt som Amiels dagbok, Bröderna Goncourt, sent 1800-tal. Så det här lätta, flyktiga skrivandet som man gör snabbt. Och därmed så blir det liksom bättre än det här som man skriver långsamt på ett sätt. Det blir mindre slips på det, bättre flyt och naturell det hela. Jag känner mig väldigt mycket utanför det mesta just då och pratade med lite folk som sa att ja, men det här kan man få publik. En till oss gemensam bekant sa, ja men jag har 7000 träffar om dagen. Jag tänkte, oj, det låter intressant. För jag känner mig så här att visst gör jag saker privat och så, men jag behöver också rätt stor del en scen. Det har man till exempel när man skriver en tidning. Men det här var en annan slags realtidsscen och realtidsskrivande, publicerande som jag tyckte var sexig. Sen kunde man fotografera, lägga in bilder, mycket intressant. Jag är en glad amatörfotograf och bilden tillför ofta väldigt mycket där. Blir inte bara vänstra hjärnhalvans mentala tuggande utan det blir också fina solnedgångar och porträtt och allt möjligt. Så det var många saker som kom och sa till, jo men det här måste jag göra, måste jag testa. Men bloggen som en scen då, säger du. En scen har ju också en publik och man pratar mycket om bloggen som ett samtal på många sätt. Jag vet att du provade det här med kommentarer på dina inlägg en period, men valde bort det. Hur kom det sig? Nej, det gjorde ingen skillnad. Jag trodde, jag ville från början inte ha det, för jag tyckte så här, en dagbok, det är väl lite privé. Om man tittar på gamla dagböcker, flickdagböcker, då är det en lås. Det betyder att det här får inte vem som helst läsa. Men bloggen var ju väldigt det här, dels får alla läsa, men dels så får de skriva i min dagbok också. Och då blir det anslagstavla, klotterplank, rent av slaskhink när jag kommer in på så här trista kommentarer som gör att vad jag förstår vissa har avslutat sina bloggar, för det är för mycket skit som rinner in. För dörren är öppen för vad som helst. Jag kände mig inte berikad. Det var väl kanske delvis att folk hade noterat att de inte var intresserade av kommentarer och blev hämmade för den skull. Sen tyckte jag visuellt sidan blev jätteful av kommentarerna. Så att jag stängde efter ett tag. Men vad som verkligen intresserade mig, det var den här balansen mellan att okej, det är en scen, det är offentligt. Men det är också en utmaning i att jag skriver och jag vet att folk läser det. Vissa läser det, folk kan läsa det. Men jag vill ändå inte falla in i den här gropen som jag upplevde att många väldigt frivilligt gjorde. Att anpassa sig efter det som man tror eller vet eller har koll på är intressant just då. Då skriver jag om det. Det här är sökorden som ger stort utslag nu, då skriver jag om det. Och då blir man alltså en vindflöjel. Och det kan vara okej, jag var inte intresserad av det.
det intressant, för jag skriver ju i tidning också, att slippa göra det som man nästan måste göra i tidning. Skriver jag en väldigt okänd referens eller ett citat, då måste jag mer eller mindre berätta, var kommer det ifrån, vad betyder det? Måste översätta och så vidare. Det behöver jag inte alls göra i bloggen. Utan bara skriva på. Och sen så får folk hänga med bäst de vill. Det är länkar. Hyperlänkar. Klicka här, gå någon annanstans. Klicka här och sen så försvinn från min sida. Mm. Jag är ju lite allergisk mot det. Sen kan man säga samtidigt att mina sidor i Kallarlinjen hade väldigt mycket länkar. De var inte klickbara. Du ser ett citat på franska. Det är en länk. Du kan gå vidare med det. Du kan gå till uppslagsverket, slå upp det och hitta. Oj, det kom från den författaren. Oj, vad han var intressant då. Massa länkar. Alltså mina texter är sprängfulla med länkar. Det är bara att de inte är klickbara. Men du gör det lite svårt för dina läsare på så vis. Du kräver någonting mer av dem. Hade du skrivit länken så hade det funnits där att ta in. Men i och med att inte göra det, så då måste de tänka steget längre. Den hade funnits där att klicka på. Men den finns där att ta in. Men, ursäkta, man går på gym, man vill bygga muskler. Hur gör man det? Jo, genom motstånd, tuggmotstånd, al dente. Det är likadant mentalt. Fast vi är ofta lite lata. Ja, men vi vill ha det liksom tuggat. Vi vill inte gå fram 2 meter till uppslagsverket eller bokhyllan och så. Jag riktar mig till dem som tycker att det är intressant att ha lite utmaningar och inte förstå allt på en gång. Men om man tittar på texterna som sådant, du säger den här typen av referenser utan att riktigt ange var de kommer ifrån som utmaning till läsarna. Det är någonting som särskiljer bloggtexten från till exempel en text i en tidning. Finns det andra skillnader mot andra typer av texter du skriver? Jag vet ju att du arbetar på ett antal böcker etc. Mm. Själva bloggtexten, har den en egen definition? Eller? Mm. Det tycker jag nog. Nämligen att i nästan alla sammanhang, jag kurserar, jag krönikar där. Uppsala Nya, Computer Sweden, en helt annan subdomän, skriver en bok. I alla dessa fall så har jag en utvald kostym på mig, mer eller mindre. Och det vill ju som regel en bokläsare ha, så att inte författaren är en typ där och en annan i mitten och en helt annan i sin fråga. Vad är det här för en bok? Boken ska ju gärna ha någon slags identitet som är någorlunda homogen. Det behövde jag inte göra alls i Kallarlinjen. Mm. För då kunde jag vara väldigt filosofisk, analyserande, berätta om ett föredrag där. Recensera lite skivor i min skivsamling som jag har snöat in på. Skriva om en fantastisk cykelfärd på landsbygden. En god vän som var på besök i stan. Jag kunde hoppa i samma stycke, så kunde jag hoppa och vara många människor på en gång. Du behandlar mycket musik i blogginlägg. Hur nära ligger musiken skrivandet och kanske särskilt bloggskrivandet? Så jag kan känna att det finns en musikalitet i dina texter också. Ja, det är trevligt att höra. Men musikalitet i en text för mig har med flyt att göra. Mm. Och om vi säger musik, då tror jag också att vi ska säga jazz. Mm. För en välkomponerad stram text, den är också musik, men den är mer en sträng musik. Medan jag tycker att det improvisatoriska, snabba skrivandet, det är mer jazz. Inte freeform. Mm. Jag är musiker, jag kommer inte ifrån det och jag vill inte komma ifrån det. Och det påverkar ju saker. Men det är nog också det här slipslösa. Mm.